61:50, den här som vi ska gå igenom. Välfönster med både x och y från -5 till 10 istället. Så graf, x, alltså meny, så, meny, x, så är det graf där, exit där. Vi skulle ha window först. Så om vi tittar på F3, nej, inte F3. Om vi skulle ta grafen då, för den, först. Så har vi 2,5 x, där är x, inte den här, den där är x. Minus 3. Minus 3. X. Så om vi skulle ta draw på den, F6, ser ut sådär. Men den som vi skulle göra är att F3 där, vi skulle välja mellan -5. Så den använder man till negativ, -5 till 10. Och scale är 1 just nu. Nähä. Draw. En gång till. Sen window där. 10 och sen här är också. -5 också. Och sen 10. Och det är också där. Så, är vi klara? Draw. Ser ut sådär. Okej. Avläs i grafen y-värdet när x är lika med 3, så tar man g-sol. Så. Sen tar man det pilen f6. Så. Då tar man, vi vet vad det är x, så vi ska räkna y. Så y-kall heter den. X är 3. Så. X är. Då ser vi att när x är lika med 3, här nära nu då, det ska vara y är lika med 4,5. Avläs i grafen vilket x-värde som ger y är lika med 5. Så vi gör exakt samma. G-sol. Sen f6. Den här gången, det blir f2 därför att vi ska räkna x. När y är 5. Så. X. Ser vi att när y är 5, där x är lika med 3,2.